Vänta lite. Vänta, vad? Alt F4. Both at once? Yeah, Milo has disconnected. Är han seriös? Satan. Oh, kom igen. Oh, what the fuck hände? Vad hände? Jag såg det med. What the fuck? Vad skulle han ens? Ja, du. Han gick väl ur mat. X3. Flush you. Anyone wanna team? Rip flush you. Blech. Oh, ajajajajajajaj! Vad i helvete, jag har 10 HP! Du trodde jag skojar, eller hur? Ja, det är klart. Ja, och vad säger du nu då när jag faktiskt hotar dem skott? Nu säger jag kyss, du utsätter våran bas för fara, din neger. Säger han som faktiskt försökte, även fast jag sa nej. Nej, tyst med. Jag har inte försökt någonting. Nej, inte alls. Nej. Fråga mamma. Hon vet att jag inte skulle ljuga. Mamma. Du kan inte kalla min mamma mamma, är du sjuk i huvudet? Joels mamma. Här har vi alltså en väldigt svårskadad ung man. Han har cerebral paris. En kexchoklad! En kexchoklad! Jag vill ju bara en fin kexchoklad. Vad i helvete. Sluta. Men kan du bara... Den är borrat. Tror jag. Nej, den är där. Den kommer. Din fitta, öppna dörrjäveln! Eller väggjäveln. Nej, jag placerar en clapboard där borta dock. Oh jävlar. Alla vi tre bara satt oss och tyckte. It's smoking, the chopper is smoking. It's smoking? It's burning. I feel like I'm gonna get killed now. But then again, it was self-defense, so I... Håll käften bara, så kanske jag inte skjuter dig. Din favorit. Alex. Alex! Om du inte svarar så skjut, eller? Alex! PM! Va? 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 Jag fattar inte! Va? Aren't you the retard? Va, vill du nog att jag skjuter dig? Oj! Säg det en gång till. Testa mig, din lilla fitta. Säg det en gång till. Jag sa du testar mig, din lilla fitta. Men... Ganske jävel. Att like mig, vad är du? Frorran. Sa det. Look. Look where? Behind you. Think fast. Fuck. Good job. Why did you move? Fucking retard. Boys. Think fast. Dumbass. Perhaps. Okay. Close! Close! Not that! You are such retard. Fuck! Hey,
Retard. What if you put a turret in here? Nej, nej! Alltså jag ger upp. Hey, knobben. Ah, fuck you. Fuck! Alltså, för helvete. Nej! Nej! Vad gör du? Vad skallen? Sluta! Flytta dig upp! Alltså, jag drar. Varför då? Fy fan, du kan inte. Jag kan inte. Min fan dumma hela jävla huvudet alltså. Vad gör du? Lyssna på mig nu. På väl. Nej! Jag är först i dag. Men kan du flytta på dig? Aj, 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 aj. Ni är ju fan efter dig. I was dying for. Ni är helt jävla efter dig. I was fast. I was dying for. Are you guys still playing that same game? Oh, damn, dude!